Om ni vill ta Hasse Ullra. Vad har ni röstar väl? Vi är 25-man. Om ni tar Hållsarena, för att det är Europa King. Men då så tar vi en Haukiko. Grönt, Mange. Fan. 25-ma. Ja, trött. Men du var stark. Grymt kört. Ja, det är det. Ja, det är det.